Du får introducera dig själv. Det här ska ut på YouTube. Vadå, vad fan? Vad heter du? Alexander Lindell. Alex Arnton. Nej, vi brukar spela ganska mycket. Han kommer vara med framtida matcher. Så att, lär känna han, den fula jäveln. Yeah, we back in business. Oh shit, det var hållt. Man kommer få lite drutt-content idag när man ramlar på röven. Skön bana, inte så jävla mycket snö, ganska hårt. Det här blir bra tror jag. Jag kör ju som vanligt med en SSG. Ingen sidearm, den kommer ju i början av nästa månad. Så att den kommer i början av mars då alltså. Ja, det här blir nog nice. Aj shit. Wow. Det är snorhalt överallt. Holy fuck. Där är det. Var ska ni gå någonstans? Tror jag. Det blir inte eller? Nej. Är det ni fyra som spelar med varandra? Ja. Nej, nu vart vi 5 ja. Nu 50 där. Bra. Vi kommer att gå mot kyrkan och försöka som de flesta. Vi får ta Townsend. Ja, precis. Okej, bra. Vi kommer ta flaggan högst upp till höger. Yes. Gör så. Efter släntare. Kommer! Oj jävlar. Raffe. Passar nu militär. Kåken vid ingången till banan. Yes. På våningen där. Där sitter den. Båda våningarna uppe i alla fall. Jag försöker pigga. Okej, jag kan röra samma. Jag fick en träff. Sticker åt den bussen. Över vadå? Den står genom liksom gången genom huset. Ja, fan. Såg han dig? Oklart. Där har vi han. Hit! Jag såg han andra våningen där tror jag. Han måste kolla den där. Yes, jag fick en till. Jävlar i kuken. Oh my goodness. Jag fick en till. Måste byta mag. Jag glömde min Magnum. Kuk. Jag är redo. Jag fick killen i fönstret. Utan att rekorda det, för kameran var... Har vi hela inte? Som är emot oss. Kom till mig, kom du! Kom. Dödman går. 3 lån för mig. Dödman går. En till ska komma. Dödman går. Akta ut där. Vi kan ha fler där uppe. Vi kan ha fler ovanför oss. Varför gick jag upp för? Jag är fan sniper. Jag kan stanna kvar. Medic! Utanför. Ja. Medic! Medic! Ni ser en skugga. Ni ser en skugga. Hit! Jag tror jag tar den här. Jag orkar inte vänta på medic. Hit.
Hit. Hit. Jag går tillbaka. Jag är ingen människa. Nej, jag går också tillbaka. Fy fan vad lök. Vad fan. Ursäkta. Vadå? Jag råkade skjuta upp för att vara någon annan. Jag tröttade på det. Ja, nej, det är skitsamma. Fan. Nej, det kan inte vara mig i alla fall. Nej, du tappar din rättfärg. Det kan inte vara mig, för jag stod ganska skyddad tror jag. Är det i och för sig? Det kanske var det. Jag skjuter den i röven. Det är lugnt. Det är lugnt. Nej. Va? Färg? Är han röd eller? Ja, tydligen. Han skjuter på. Han skjuter på. Där är inte på.